Vägen till framgång. En informationsfilm om OL-gymnasiet i Olofsson. 10. Nu. 8. 7. 6. 5. 4. 3. Kaxi. Yxi. En halv. Ja, nu sitter vi här vid radiokontrollen på VM som går i hur långt bort som helst. Och här vid leder australiensaren Eddie Wymer 32 sekunder före dansken Søren Bobach. Men de två svenska favoriterna, bröderna Gustafsson, har ingen av dem varit här än så länge. Men jag tror en av dem borde komma ganska snart. Vi ser. Här har vi honom. Stämplar där. Ser honom, följer honom till radiokontrollen som sitter vid TV:n. Se där. Han är 3 minuter och 27 sekunder före Eddie Wymer. Och detta efter bara 2,5 kilometers löpning. Otroligt. Nästa person som borde passera radiokontrollen är den andra bron, Kenta Gustafsson. Han borde komma väldigt snart med tanke på att de båda bröderna har varit otroligt jämna den senaste tiden. Får vi se. Och här kommer han. Upp mot TV:n. Kommer han, vilket steg, och stämplar där. På exakt samma tid. Så nu är det alltså båda bröderna som leder 3,27 före Eddie Wymer efter 2,5 kilometers löpning. Hur kan du komma och säga att det har blivit så här bra? För att ta reda på det måste vi ge oss till en helt annan tid och en helt annan plats. Var det mycket? Nu kom barnen med posten. Han går och hämtar. Han gör det. Vad är det här? Till Micke och Kenta. Storskogen, Skänne. Vad är det för någonting? Jag förstår ingenting. Titta. OL-gymnasium. Vad är det? Ja, vad står det? OL. Vi har blivit antagna till OL-gymnasium i Olofström, står det. Vi kan inte orientera. Kan du ha något med naturpasset vi var på? Nej, det måste vara inte fel någonstans. Ja, men nu när vi blivit antagna måste vi åka dit. Ja, men vi har inte maten då. Vi har inte morsan med oss. Hur ska det gå? Inte vet jag. Men vi måste åka dit i alla fall. Ja, jag ser hur det är. Ja. Annars kan vi ju skita i det. Ja, det kan ju vara ganska roligt faktiskt att flytta hemifrån och så. Ja, men då gör vi det. Ja, då gör vi det. Och då går vi och packar. Ja, det gör vi. Här ser vi nu de båda bröderna Gustafsson komma gående på järnvägen till Olofström. De går eftersom tågen för länge sedan slutat gå till denna metropol. Nu har bröderna kommit fram till borgen där alla idrottselever som går i Olofström bor. Både bågskyttare och orienterare. Vi ska nu göra ett litet besök i de båda brödernas lägenhet. Vi har nu kommit i ordning och ska börja med sin hårdsatsning. Vi går in i hallen och ser den förbluffande fina OL-gymnasieordningen. Kartor och kläder över hela lägenheten.
och skor i gardinstängerna. Här har vi de båda bröderna. Var var ni vi skulle träna idag? Jag tror det var här. Okej. Lasse sa att det var någon linjeover. Vet du vad det är för något? Är det inte när man följer sådana här bruna streck? Jo, men det finns ju massor med bruna streck. Ja, jag vet inte. Ja, inte jag heller riktigt. Vi ser ju här att inte ha så stor erfarenhet utav orientering. Bussen gick han 3, va? Ja, här från början, va? Ja, det kan vara ganska kul om vi kan lära oss någonting idag i alla fall. Ja, det gör vi säkert. Man vill ju alltid bli bättre. Vi ska nu lämna bröderna och följa deras hårsatsning ute i skogen. Nu borde vi snart ha bröderna här på deras första träning. Sven, vad ska vi? Vi ska till kontrollen där, den svarta pricken. Svarta pricken? I mitten av ringen? Ja, den. Okej, men det är väl hitåt då, eller? Ja, vi följer kompassen. Den pekas ju hitåt. Då springer vi ju hit. Ja. Det är jättebra. De är inte så erfarna än så länge. De har bara erfarenhet utav naturpasset än så länge. Där är ju en kontroll ju. Det kanske är vår. Hur vet vi det då? Det är nog bara våra ute idag. Ja just det. Ja just det. Vad är ni? Vad ska vi nu då? Stigförgreningen. Är det ditåt? Vi lägger kompassen va. Då är det ju ditåt. Ja, då kör vi dit. Vad är det för en kontroll vi ska ha? Stenen. Det måste vara den. Den ja. Nu är bröderna inne på sitt andra år här på orienteringsgymnasiet i Olofström. Man ser redan att deras orienteringsteknik har blivit mycket bättre. Här var ju en skärm. Kolla där. Där ja. Vad ska vi ha nu då? Det måste vara sänkan. Sänkan? Där borta. Där åt jag.